Glam Glow Plump. Hej och välkommen till Skönhetsskola A till A. Idag ska jag göra en unboxing av saker som jag köpte på Finlandsfärjan. Och det är de här sakerna. Och den här penseltvätten och beauty blender tvätten. Så ja, vi gör det nu på en gång. Jag är mest sugen på att öppna paletten, så jag gör det. Det här är en palett från Gosh. Gosh är ett danskt märke. Och den startade för ganska länge sedan och var ett apotekarmärke. Den här paletten är tillverkad i Kina. Och den innehåller 10 färger. Så ut sådär. Vi öppnar den. Och det är en, återigen, nude palett. Så. Och vi får se på penseln. Jag tror faktiskt inte att jag kommer kasta bort den här. Det är en bra pensel. Jag kan spara den och använda den för mina ögonbryn. Som jag håller på och odlar just nu. Så de blir tjockare och finare. Och det är en trevlig borste i syntet. Den sparar jag. Kastar inte den som jag gjorde med mina andra borstar från andra paletter. 1, 2, 3, 4, 5 är skimmer och 5 är matta. Paletten är gjord i papp. Som vi har sett nu att många gör. Och vi swatchar. Vi gör det på en gång. Och det här är inte den paletten jag har på mig nu, utan det här var en unboxing. Och jag kommer att testa den paletten imorgon när jag sminkar mig. Jag tycker att om den presterar så är det väldigt prisvärt palett. Och Gosh säljs lite online. Jag har inte sett det i butik i Stockholm. Men om du vet att de gör det, snälla kommentera där nere och berätta för oss var. För jag har inte sett det. Och nästa sak som jag tänkte unboxa är en lip plumber. Och en lip plumber funkar på det sättet att den brukar innehålla någon form av pepparmintsolja som gör att blodcirkulationen sätter igång i läpparna och de blir lite tjockare och fylligare. Så de brukar ha en påbyggande effekt, men jag vet att många lip plumbers brukar säga att efter en månad ungefär, när man använder det kontinuerligt, att läpparna även utan den har blivit lite större. Men vi får se, den här kommer från märket Glam Glow som är mest känd för sina lermasker. Som jag har testat och jag tycker de är jättebra. Men nu är det en sån här lip plumber som vi ska testa då. Och det står så här på förpackningen: Lips instantly feel plumber and fuller for sexy kissable lips. May cause an instant tingling sensation. Och sen står det samma sak på franska. Men jag testade den faktiskt i duty free butiken. Och jag tyckte att jag kände att läpparna blev lite fylligare. Så jag tror att det här är en ganska bra ersättning för en vanlig genomskinlig läppglans. Med den effekten att läpparna blir lite fylligare. Men jag vet ni vad jag tyckte var så cool med den. Det var nästan det som fick mig att köpa den. Det var själva behållaren. Så man skruvar upp den på det här sättet. Och sen så tar man ut applikatorn. Och det är en silikonapplikator. Och så funkar det som en vanlig läppglans. Men jag tyckte det var lite kul det där med att man vrider upp och vrider ner. Även den testar jag då imorgon när jag ska till jobbet. Och jag filmar det som sagt. Och sen får vi se vad jag känner för produkten under kvällen sen. Hur den har presterat. Sedan har jag köpt eye patches. Och jag är ju stor fan. Det vet ju alla. Och det här är en förpackning på 10 stycken. Lite sköna masker. Och ja, så ser de ut. Och de innehåller guld och bigift. Guld främjar utarbetning av kollagen och elastin och gör huden skimrande. Bigiftet som har vitt används i forntidens medicin främjar också utarbetning av kollagen och elastin. Befuktar huden och gör den mer elastisk. En förpackning som kostar 250 kronor ungefär med 10 stycken. Det tycker jag var prisvärt.
Så det vill jag testa. Och som sagt, eye patches är någonting som jag alltid är ute efter. Och då den här tvålen. Och det som fångade mig med den här tvålen, det är den här lilla pumpflaskan. Det är från märket Beauty Blender, det är deras originaltvål. Och då trycker man ner och då kommer en liten klutt av tvålen här på locket. Och jag brukar använda Yes med när jag gör rent mina borstar. Och jag har bara använt en hård tvål av det här märket Beauty Blender då. Men ja, så det återstår att se hur alla de här sakerna presterar. Vi ses imorgon och så hoppas jag att i alla fall någonting av det här är en keeper. God morgon, jag har lagt en bas av min smink, foundation, contour, fixat mina ögonbryn och nu tänkte jag testa ut Gosh-paletten. Så jag tror att jag kommer framspola det när jag visar er. Men jag kommer nog kommentera lite om hur konsistensen är, pigmenteringen och sådär. Så jag hämtar paletten och så börjar jag. Jag tror att den här looken är komplett. Mina smoky eyes är smoky och jag är färdig. Och jag drar till jobbet. Vi ser hur det här blir i slutet av kvällen. Det här är så bra. Ja, välkommen tillbaka. Jag har testat ut produkterna och jag har inte testat ut dem en dag utan jag har testat ut dem 2 dagar. Och det är för att jag verkligen ville ge vissa grejer en chans till. Och ja, vad gäller paletten så tyckte jag att den var väldigt bra. Färgerna höll, de blandades ut bra. Det enda var att jag inte fick till det på ögonbryn. De försvann från ögonbrynen ungefär halvvägs genom dagen. Så idag har jag min Viva La Diva palett på ögonbryna och lite så natural look på mina ögon med Gosh-paletten. Och då använder jag den färgen idag i övergången och inte så mycket annat. Min vanliga mascara, min vanliga bas och sådär. Så den funkar jättebra. Den får faktiskt bra betyg. Så är det. Så om du får möjligheten att köpa den paletten och du känner att du behöver det så kan du faktiskt vara ganska säker på kvaliteten. Skimmeren funkar också väldigt bra. Jag testade dem igår under en färg i alla fall. Under ögonbrynet och jag tyckte det höll och funkade bra. Vad gäller patches för ögonen så var de fantastiska. De var otroligt återfuktande. De gav mig spänst under ögonen. Ögonen kändes liksom bättre, slätare, återfuktade. Och jag tyckte makeupen höll bättre efter dem. Så Mimoto ögonpatches med bigift och guld. Definitivt ett ja. Har du möjlighet att inhandla det, gör det. Du kommer få en otrolig upplevelse med dem. Beauty Blender, tvål för sminkborstar och beauty blenders. Skitbra. Den var verkligen jättebra. Jag förväntade mig inte det. Jag använder alltid Yes diskmedel för mina borstar. Och det har funkat jättebra under alla år som jag har sminkat mig. Men herregud vad den här var bättre. Så mycket bättre. Smutsen kom ut ur borstarna på en gång. De blev rena direkt. Och det var inte för mycket skum. Utan det kändes bara som att borsten släppte smutsen och sen blev den ren. Och vad gäller sådana tjockare foundationborstar som jag har, de är riktigt svåra att göra rent. Och även mina contourborstar. Så alla borstar som är väldigt packade är otroligt svåra att få rent. Om man verkligen gnugga och arbeta in tvålen gång på gång. Men med den här, wow, vilken skillnad från vanlig Yes. Jag tycker fortfarande att Yes är bra att använda om man inte vill investera i en specifik produkt för borstrengöring. Men om man vill det så tycker jag att den här tvålen var underbar. Alltså toppbetyg, fantastiskt.
Det som däremot floppade totalt för mig var den här Glam Glow Lip Plumber. Den heter Plump Rageous. Och jag kommer lägga in en bild här där ni kan se före och efter. Och efterbilden är dagen ungefär en kvart efter att jag applicerade. Och jag känner inte att den ger någon som helst effekt för förstoring av mina läppar. Annat än att de känns lite... Vad ska jag säga? Inte slätare, men det känns som att de är lite mer pirriga för att det är peppermint i den här. Så det bara känns som att blodet pumpar, och det gör det säkert också. Men någon plumping effekt fick inte jag ut av den. Så den floppade för mig. Jag kommer dock fortfarande använda den som en vanlig läppglans, för jag tycker att det går. Men annars så bortkastade pengar. Resten av grejerna funkade bra. De här två definitivt vinnarna. Jättebra produkter. Den här funkar alltså som en prisvärd palett i den prisklassen, absolut. Så där har ni det. Det finns en annan sak som jag skulle vilja säga, och det är att en av mina videos har tyvärr försvunnit och jag ska filma om den. Men det jag tänkte säga i den var, för jag filmade den när jag nådde 50 prenumeranter, och det var väldigt stor milstolpe för mig och för den här kanalen, för jag trodde inte att jag skulle uppnå så pass många prenumeranter på så pass kort tid. Så särskilt en shoutout till min prenumerant nummer 30. Jag kommer inte säga hennes namn, men hon var otroligt gullig och stötte mig, och fantastisk tjej. Shoutout till dig, du vet vem du är. Och nu ligger jag på ungefär 75 prenumeranter, och jag hoppas att det börjar närma sig 100 när den här videon kommer ut. Men det jag vill säga är att jag kommer ha en ganska stor giveaway vid 100 prenumeranter. Så om du har en kompis som du vill rekommendera mig till, eller liknande, någon i familjen som kanske är sminkintresserad, rekommendera gärna min YouTube-kanal. Och så fort vi når 100 så kommer jag att göra den här giveaway, och jag har kontaktat några potentiella sponsorer. Jag vet att en är ganska villig att stödja mig i det här. Så det känns ju väldigt, väldigt roligt. Det var det, tror jag. Vad mer kan jag säga? Nej, jag tänkte bara säga att ni får ha en trevlig förmiddag, eftermiddag, kväll, när som ni tittar på den här videon. Och glöm inte att likea, prenumerera, kommentera där nere. Jag är så underbart glad för alla er som följer mig, för det här är exakt det jag vill få ut av den här kanalen. Folk som kommer fram till mig, som jag känner, som kommenterar, som säger till mig att de har köpt vissa av de produkter som jag rekommenderar. Det är bara ren glädje, och det är det här det handlar om för mig, och jag hoppas för er också. Att bara dela glädje, ha lite kul, jag bjuder på mig själv och så. Så där har vi det. Ha det så bra. Hej då!